Ja, Göran, det är tre extra killar här och tränar. Det är en som du har speciellt bra koll på, Petter Gustafsson från Skellefteå. Vad är det för spelare? Det är en intressant spelare. Han är offensiv då i Skellefteå och har spelat då nästan mest vänster eller höger ytter där uppe. Har en väldigt bra grundteknik, har en bra speed. För oss är det lite intressant att se om Petter skulle kunna konkurrera om platserna lite längre bak, så att säga. Är mittfält eller till och med backlinjen intressant då? Och därför så vill vi se han i vår miljö. Det är en sak att se en spelare i sin egen miljö och sådär. Ja, det är viktigt att kunna titta på honom då och jämföra honom med våra egna spelare. Men det är en kille som har en bra grundkapacitet. Jag såg på, googlat lite på honom. Det är en målfarlig kille som har producerat mycket mål uppe i Skellefteå. Mm. Visst är det så. Alltså. Och han har alltså väldigt många goda kvaliteter. Så det här är ett led också i vårt samarbete med Skellefteå. Men det är inte av det skälet han är här, utan det är på grund av att han är en skicklig spelare. Då. Så får vi se om han har kvaliteter så att det räcker att slå sig in i vår trupp. Det vet vi inte än. Nej, han skulle vara här en vecka nu. Sen så är det många som undrar också hur det går för Trimi och pappa. Så vad är liksom planerna där? Ja, om vi säger börja med Trimi då, så är ju det en spelare som är väldigt talangfull. Och har varit med lite grann under hösten då här uppe, och känns riktigt att han får fortsätta, och när vi har nya tränare, så att de får bilda sin uppfattning om honom. Och det går väldigt bra för Trimi just nu. Men man måste ändå betänka att det är en ung kille. Han är född 92, och vi får också matcha han i den här miljön kanske lite försiktigt och ta hänsyn till att belastningen är lite annorlunda och sådär, så att inte han överbelastas och så då. Utan vi måste ta tillvara på den här killen. Och så pappas? Ja, pappas är också en spelare som var här under hösten, och jag vill låta Soran och André titta på honom då. Och det gör de nu, och så inom en ganska snar framtid så får de lämna ett omdöme om honom.